Visste du att kroppsspråket står för 55% av kommunikationen mellan människor? Känner man sig pressad stryker man sig ofta över händer och armar. Det kallas självtröst. Benen berättar också saker. Man brukar säga att fötterna pekar dit kroppen vill. Och hur beter sig vanligen människor som har något att dölja? Är ett nervöst rörelsemönster misstänkt? Eller är det den så kallade attackblicken som lagens väktare spanar efter? Tydligen det senare. För fler sätt att kommunicera, välkommen till oss på Telenor.